Den här platsen som jag är på nu, den har anor från 1500-talet någon gång, säkert tidigare. Vi ska se om vi kan ta oss in i det här huset. Ja, då ska vi se här. Det är ganska stort. Där har vi entrén som vi ska gå in i. Jag har sett taket där. Entrétaket har rasat ner. Oj, det är lite tråkigt. Det är i alla fall en upp och ner vänd hästsko där. Den hänger så bara för att all lycka inte ska ramla ur den om den hänger åt andra hållet. Har man sett växten som går? Upp där. Det är ganska fräscht ändå. Taket och sådär. Men vi ska försöka komma förbi här. Se här. Hallå? Som ni ser så finns det inte så mycket kvar här inne. Och stövlar. Golvet är ju lite mjukt. Tidning. Vad är det? Sisley. Typ någon modetidning ska jag tro. En molypekt. Ingenting eller något här heller. Där har vi någonting att koka kaffe. Det var bara två rum alltså. En lite originell klädeshängare. Den här gamla skol som satt i skolor, hängare, skolhängare. En tavla. Den var tom. Råttorna käkat. Ja, här har vi köket i dess helhet. Kaminen är borta, eller vedspisen. Och det finns ju inte så mycket här inne egentligen. En tidning. Ja, de har isolerat med tidningen. Det har de gjort, ja. Det har de. Det är svårt att se något. Aftonbladet i alla fall. Här borde man kunna se. Jag vill liksom inte ta bort någonting heller, men här har vi en dörr också. Också ett litet rum. Det här måste vara någon typ av skafferi, tror jag. Litet utrymme för snickeri kanske. Litet bord. Tråkigt, men det är för rutan som är sönder där. Det här är spel. 12 i ett spel. Vad är det här då? Vinäger. Bullseye.
Solgläntans bär. Jag kanske får en liten skymt på vart jag är någonstans. Ja. Det här, vi fortsätter. Här hänger också en upp- och nervänd, eller rätt vänd hästsko, så att inte lyckan ska ramla ur. Där har vi också, man ser den här fönsterrutan utifrån. Här inne har vi grejer. Ett bilbatteri. Här står också en sån här bullseye. Det är väl någon barbecue. Det är sånt här skrymslö som man bara liksom kastar in grejer. En cykel. Ja, det här måste typ vara någon sån här snickarbod. Det är en massa hyllor och grejer. Där uppe finns en övervåning där. Platå. Vet inte om man kommer dit. Ja, kolla. Stegen. Oh. Oj, kolla en gammal fåtölj. Huset är byggt 1932. I alla fall murstocken. På 90%. 90% av alla höghus jag är på så har de årtalet instansat i murstocken. Så det är bra. Vad har vi här då? Färgen alltså. 80-tal, 70, 80-tal. 70, 60, 70. Här, kolla tavlan. Där fönstren har gjort sitt. Här hänger också några. Det är fina ju. Här ser ni. En överblick. På allt skrot. Ska vi se om jag kan ta mig ner. Där har vi stegen. Ja. Vi provar. Ja. Ska se om jag kan komma ner lite försiktigt här. Det gick bra. Det var det huset. Det var ju tyvärr inte så mycket att se, men kolla, mossbelagt tak. Ja, det är lite häftigt ändå att komma till sån här ödehus. Jag tror att den här filmen kommer bli lite kort. Så jag vet inte om jag ska lägga in ett till ödehus här på en gång. Som du får se två stycken i den här filmen. Kanske ska göra det. Då så, då har vi tagit oss till nästa ödehus. Och det ser ut att vara ett fint litet torp. Taket verkar ju helt och sånt där. Så jag tycker vi går och kika direkt och ser vad det är. Jag kanske inte ser så. Jag ser där. Om man kollar in i fönstret där så kanske inte går att gå in. Jag faller en trappa upp här. Öppna dörren och kolla.
Nu går det komma in här. Hallå? Oj, här har du rasat taket. Jesus. Det här står en vedspis i alla fall. Oj. Så, en trappa här. Jag tänkte att man skulle prova att gå upp där, så jag. Oj. Stubbel. Oj, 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 oj. Här ser ni hela övervåningen, golvet har rasat in. Det hänger några cykelslangar, cykeldäck. Sko och en såg. Nu kollar där nere. Vet jag inte om det går att förstora. Kolla tapeterna där. Blommiga tapeter. Ligger också på stövlar på väg att glida ner. Inget årtal på murstocken dessvärre då. Vad det här då? Kunde vara till en vävstol kanske. Stövlar. Kolla vad dåligt taket är där. Det är ju för övrigt överallt om man kollar. Där ser man naturen. Jag ska försöka ta mig ner härifrån. Men det där, är det till en vävstol eller? Det är lite läskigt att vara här. Det är ju... Ja, nej, vi går ner igen. Det var ett trappsteg här som inte mådde så bra. Men där ska vi inte gå på. Ja, det var synd. En bra stol. Ja, då lämnar vi det här huset då. Det var inte så mycket att se här heller. Tyvärr, det har ju rasat alltihopa. Men den här dörren var öppen, den stänger vi. Så gott det går. Och så tackar vi huset för besöket. Det är tråkigt att det står och det faller. Sånt fint torp. Det ser jag. Ja, det var allt för denna gång. Jag har en massa intressanta filmer på gång framöver. Så glöm inte bort att prenumerera, tummen upp, allt det där ni vet. Tack så mycket.